hitta någon termos som funkar? Ja, en och en halv. En och en halv. Den går inte. Här kommer klubbmästaren. Tjena. Farad. Ja. Va? Har vi VO? Det ser ut så. Ja, tycks det bli. Jaså? Det var värst, enkelt. Ja. Snabb vinst. När ni hör den signalen, då vet jag att det är dags att titta hit. Det här använder vi på juniorverksamheten, det är jättebra. Så spelar och så klingar man och sen så är det samling och sådär. Så jag tänkte bara ta några informationspunkter innan vi sätter igång. Det ena, det rör den här dörren. Den ska alltid vara stängd. Så att om man vill gå och ta fika, då får man alltså tunnla igenom dörren. Det är något. Eller så får man väldigt diskret öppna den då och passera. Men sen får man se till att komma ihåg att stänga den igen så att säga, när man har passerat. Så att man i möjligaste mån så försöker hålla dörren stängd. En viktig informationspunkt är det här med parkeringen. Ni kanske har sett att det är 3 timmars parkering. Vilket innebär att om jag har ställt parkeringsskivan på klockan 11 då, så går den ut klockan 2. Och partiet är oftast inte slut vid 2. Vilket innebär att vid ett tillfälle så får man ta lite diskret här och slita ut och ställa om den där PO-skivan. Och sen kan man komma tillbaka. Så vi behöver inte ta någon sån här generalpaus där alla stannar alla gånger och går iväg. Utan man kan göra det under sin tid eller under motståndarnas tid eller något sånt. Om går iväg och ställt. Det var en parkeringsvakt som gick där ute när jag kom in någon gång. Jaha. Så att bara så att ni vet. Ja, de är här rätt ofta. Det är, de livnär sig på det där sättet. Ja, visst det Och då får vi lita på att ingen hinner liksom mata in sin ställning i Fritz eller något på den tiden. Det är man kan jag tror att de flesta är vana fackspelare har koll på det där nu då, men det kan ju inte skada med repetition kanske. Det är 90 minuter på 40 drag och sen får man en halvtimme till. Och sen så har man hela tiden 30 sekunder i tillägg per utfört drag.
Thank you.
Det här. Behålla det så är det lugnt. Då kan jag stå där. Ja, precis. Det är så. Ja, visst. Det här är inga problem. Alltså, jag menar egentligen långt för alla byten. Jag skulle inte slaga. Nej. Jag hade ju också kunnat skjuta lite på idrottet. Jag borde inte släppt in det uttaget. Jag såg att du skulle ta där om jag spelade om. Jag kanske inte heller behövde ha tagit den här biten att spela tom liten. Och sen schack upp med kursen och så vänta med det. Jag känner att jag hade kanske inte. Är det slutresultatet här? Ska vi se här. Då blir det här 5-3 va? Totalt. Ska vi se, det var de tre första borden, ett totalt i alla fall. Ja, okay. Sen i mitten så rasar det för oss. Okay. Ja, Kristallen 2 idag mötte Järfälla SS, första laget. Jag satt på bord 8, fick en gratis pinne. Ove, du satt på bord 6. Ja, du fick kämpa hårt. Men totalt så blev det 5-3 till Kristallen. Jag fick koka lite kaffe. Ganska hyssat ändå. Det blev trevligt eftermiddag. De hade ju många kämpapartier. Deras lägsta rating var 1990. Ja, det var ju honom jag skulle ha mött. Adolfsson hette han. Ja. Så att, Larsson skulle ha kommit istället och du skulle ha gått in på före. Men okej, men det blev 5-3. Ja. Då är det två matcher till som återstår. Tre matcher till. Ja. Nu måste vi kämpa.